Hej och välkomna till mitt kök. Idag så tänkte jag passa på att bjussa på en riktigt, riktigt god och snabb dessert som till råga på allt är lite nyttig. Kan det bli bättre än så? Vi ska nämligen göra en björnbärsglass. Huvudpersonen i den här desserten är såklart björnbären och jag har både frysta och färska. Och det jag ska börja med, det är helt enkelt att bara mixa samman de frysta björnbären med kvarg och lite honung. Björnbären, färgen och honungen är i blenden. Nu ska jag bara ta lite citronskal för att pigga upp björnbären lite. Och sen ska vi ta och mixa det hela till en slät kräm. Och nu använder jag en blender, men det går precis lika bra med en stavmixer. Sådär, nu är det färdigt. Ska vi bara ta och hälla upp det i skålar. Och så ställer vi in dem i frysen i ungefär 20 minuter, en halvtimme. Eller tills krämen har liksom tjocknat lite. Vill du att det ska gå ännu snabbare, tar du en vid skål. För då kommer den stela snabbt. Och under tiden de stelnar så ska jag ta och göra en väldigt enkel topping. Som bara består av färska björnbär, lite flytande honung, plockad mynta. Det kommer jag lägga på den här goda glassvarianten sen. Och bara ha lite rostade mandelspån på toppen. Smaskigt. Har fått stena lite. Då är det dags att toppa med den härliga björnbärssalladen och lite med rostade mandelspån. Sen är helgdesserten räddad. Ha nu en härlig fredag hörni, så ses vi imorgon bitti igen. Adjökens!